Sen fan. Hallå, det är Sven Borg. Hallå, Håkan. Ja, jo. Ja, du sa ju att jag skulle höra av mig med eventuella förändringar. Jo. Ja då, för fan. Du, förstår du, jag har flyttat in i en liten stuga här i Nötesjö. Och här blir jag. Och ja, sen är det ju mycket. Du vet, har man varit på valsen i 7 år, drygt som jag. Så blir det ju mycket man ska uträtta ju. Så nu i vinter, jag har börjat med att skriva ner mina berättelser ju, i bokform. Och ja, håller på med det. Ja, ja. Så ja, men det. Ja. Ja, men kan du ringa då och varsko så att jag verkligen är på plats också? Så du ska ha bulle när du kommer? Ja. Ja, det är klart du ska ha bulle. Det är klart. Jag har sorterat allt materialet så du det tar dig nog några timmar att gå igenom det. Du, det kan du få direkt. Österlen? Nej, du kör riktning Svedala. Och sen... Du kör till Böringe kyrka. Bara ta av 108 vänster. Så kommer du automatiskt till mig. Ja, då hittar du för fan. Ja, men vad roligt du ringde. Ja. Ja, jag börjar värma vatten till kaffet nu. Ha det bra så länge. Hej. Jo, så fint besök nästa vecka. Så fan nu. Ja, som jag har sagt till dig tidigare. Ska vi gynna ta en kopp kaffe? Nej, jag tar blås här ut. Du vet, när jag väl har blivit uppvisad både här och där i tidningar och tv ett antal gånger. Ja, sen kan du slänga din film. Sen är det inte aktuellt mer. Ja, kanske om 5 år. Då är ämnet utnött. Han går och tror att han har gått på en dubbelnit. På sätt och vis har han gjort det. För han trodde bara att jag har gått några kilometer ner i Tyskland. Han vet inte att jag har gått runt hela Europa. Han känner inte ett jävla dugg om att han har material sedan 98 från starten. Han vet ingenting. Där har du nyhetstorkan igen. Det där med bevis och sånt är inte så viktigt för en tidning. Bara det säljer. Ja. Du, jag blir lite beroende nu av publicitet, för då kommer föredragen automatiskt. Faktum är, jag går som en legend ute i Europa. Alla vet vem Sven Borg är.